Hej, välkomna till en ny video på min kanal. Och den här gången så kommer jag spela Bloxburg. Det här är mitt videoschema. Om ni ser. Det börjar från och med imorgon. Skulle jag tro. Imorgon börjar. Måndag är klockan 17.00. Måndag är klockan 7 på kvällen. Och tisdag och onsdag är ingenting. Det är en video klockan 7 på torsdag. På fredag är en extra video som kommer klockan 6. På lördag och söndag är det klockan 14.15. Så. Och idag är det ju faktiskt Halloween. Så glad Halloween på er. Nu kör vi. Ja, jag är här i Bloxburg. Jag tänkte köpa lite klarglas. Vad gott. Okay. Jag tänkte åka till McDonald's där jag bor. Först innan vi åker till McDonald's så jag tankar lite. Har ni märkt att man kan göra det nu? Det är en ny uppdatering. Tankar. Så. Då har jag tankat fullt. Då går vi in. Ja. Jag tycker det är ganska mysigt här nu. Det är Halloween dekorerat. Jag tror jag ska laga lite mat. Jag tror faktiskt att jag ska göra lite hamburgare. Jag tror jag klipper när jag har gjort det klart. Så, då har jag gjort klart hamburgarna. Och då, jag tänker äta dem nu. Jag sätter mig här. Så. Ta bort hon. Jag tror jag vill salta min hamburgare lite grann. Alltså jag tycker hamburgare är jättegott. Alltså jag tycker det faktiskt. Men jag gillar när jag tycker bara de är jätte.
Nu är jag tillbaka. Såg ni? Det var spelmannen. Han tog mina hamburgare. Han gjorde säkert så att ljudet försvann och att jag försvann ur bild. Men det här var väl kanske allt för den här videon. Vi ses för nästa video. Hej då!